John, det hälsar vi välkommen igen. Kung eller kass, lördag idag. Men det är ju en anledning för att det är midsommar och det är ju V75 söndag. Eller hur, Frippe? Jajamän, alltid på midsommarhelgen. Oftast Kalmar också. Ja, men precis. Rättvik kör väl lördagen G75 idag och så fokuserar vi på söndagen. Grabbarna har väl haft för bra i midsommar, så att vi gamla rutinerade får väl försöka leverera. Det har varit för mycket kung igår, tror jag. Det brukar kunna bli så. Så att, ja. Vi står på benen i alla fall. Vi får försöka göra ett bra jobb. Men vi kör igång direkt så här på kvällskvisten. Vi har ju som sagt Kalmar. Ganska långt upplopp, över 200 meter. Stallbackskurvan. Det är inte jättevanligt, men den är efter mål den här gången, så det brukar vara lite fördel spetshästarna. Men vi får se. Vi drar väl igång då. Vi har 75-1, 21-40 autostart. Det är silverdivisionen. Racing Rimp, va? Kan läsa 23% på. Så att den ska vara favorit med Adrian Colgini som tränare och kör. Vad säger du om den här, Frippe? Nej, men jag tycker att det här är en kass favorit faktiskt. Jag tycker att det luktar dödens lång väg och då blir det inte enkelt att vinna. Nej. Min första häst här är väl nummer 2, Sio Tom Jett, som jag tror tar ledningen och blir svårslagen. Ja, kass favorit. Nej, men jag kan fortsätta. Jag håller med också. Tycker inte att det intrycket har varit så här super sista. Jag trodde på en del senast, men jag tyckte inte att det var någon superintryck på Vaggeryd, så att jag säger också kass, absolut. Precis som du säger, Sio Tom Jett är ju jättetid, och jag vill bara nämna Jack Noir, som jag tycker såg grymt fin ut i Jennifer Perssons regi senast. Den gjorde mycket bra lopp för Nurmos innan också, så att jag säger också absolut kass. Sen studsar vi vidare. Då har vi ett ganska långt lopp, va? 3-40 voltstart. Det är två tillägg. 20 meter och 40 meter. Favorit är ju Björsagop, va? Det är knappt sådan, men ändå 21% med Fort Knox. Och jag kan börja, jag säger kass på den. Spå 4 på 20. Den har ju haft en liten historik av sig att vara lite knepen, var väl lite finare efter att ha klippt lite kulor och sådär, men jag säger absolut kass. Jag vill varna för Condor Dream, som jag tyckte såg fin ut senast på Vaggeryd mot Maestro Crow, va, heter han? Ja, och även Hurricane Silas. Hurricane Silas också, som nu är mycket säkert att stå på 20, så att jag vill ändå gardera med den. Jag vill även, som jag gillar, Garnishaw och Hussebocco, som jag också tycker är fina hästar. Så att, jag säger ändå kast på Fort Knox. Jag tycker det är ganska öppet här. Vad säger du om Fort Knox? Ja, nej, men jag håller med i det mesta du säger. Jag tycker att det är en kassförit. Ja, min första häst här är Hurricane Sila, som tydligen har gått ett ruggigt jobb i veckan, och han låter väldigt nöjd med. Ja, och läste det också. Bra chans. Men jag tycker ändå att det är många andra hästar som det intressanta streckprocent på, som ändå har vettiga vinstchanser. Jag tänkte först att han hade springspår Hurricane, men sen har han ju bakspår på tillägg, så att det kan ju, eller det var ju grymt fin senast, det lär man ju säga. Ja, om man har tagit det på rätt sätt och känns ännu finare nu, så då kommer den har ju haft en väldigt fin period efter att kanske kom upp lite klasserna, så har han ju verkligen levererat, så att Cass favorit i alla fall, Fort Knox. Den litar vi icke på. Vi kör vidare till ett halvtunt lopp. 8 hästar, det är stor eliten. 21-40 autostart. Och stor favorit, omgångs största favorit, är Björsagop med Melby Free. 63%. Du får börja på den. Vad säger du om den? Nej, jag säger Cass. Jag har svårt för den hästen när den ska ut på annat än kort distans. Vilket känns väldigt osäkert vad formen är just nu. Jag tror faktiskt att Heavy Boko nummer 3 kan plocka den från dödens utan problem. Och det är min första häst här. Men ja, det kan vara värt det med nummer 5 Gina Meras också, som kan få ett fint upp. Kass favorit. Nej, men jag håller väl med. Alltså, skulle man veta till 100% att den är liksom på topp, så har den väl bra liksom
gå barfota runt om, amerikansk vagn, bra spår, troligtvis spets och Beige Agop, liksom. Det är bra förutsättningar, men jag håller med, det är ett frågetecken för formen, och Mika Fors kan ju vara gasglad med en stark Heaven Bocco, så att jag hoppas att verkligen han för de har ju mötts tidigare, och då var ju Heaven starkare, så att jag vill absolut varna för Ultra Bright, som jag tycker också sett jäkligt fin ut på slutet. Gick ju grymt fina sista 800 på Valla senast på Elitloppshelgen. Så att jag vill varna för den, och ja, jag nöjer mig i och med att du nämnde Heaven där. Så att jag ser också kass faktiskt. Vi studsar vidare till avdelning 4. Har vi lägsta klassen, klass 2, och vi har ju en favorit, 38%, Napoleon Cash, klar sådan. Carl Johan Jeppsson kör, Timo Nurmus tränar, det är väl Christian Heselius som äger, som nu har gjort en start efter lite längre vila, vann då, var väldigt bra. Vad säger du om den i det här loppet, Jocke? Jag tycker att det är rätt favorit, men säger ändå kass på den. Jag tycker Krebas verkar alltså väldigt uppåt på Howdy Quick. Plus att Björn Goop kör istället. Det känns som ett ordentligt plus. Så det ska bli ett väldigt roligt lopp att se. För det är några jättefina hästar. Men första hästen för mig är nummer 2, Howdy Quick. Howdy Quick. Jag ser också kass. Som sagt, det är inte givet att han kommer till spets. Och en häst som inte kommer till spets, det är ju... Ja, det är ingen sådär som man blir supersugen som jätteklar favorit. Så jag ser också kass. Jag tycker att Behind the Bar, som den är på topp, bör ha en vettig chans om man travar. Har ju varit mycket spelad tidigare, V75 och sådär. Och har väl haft en lite sådär period. Så att, ja, det är väl den som är tidig. Och precis som du säger, How, du är väl också överens om. Så att, ja. Det är väl jag nöjer mig och så, tror jag, i det här läget, och kanske gå på ett lås på de där, eller 3-4 hästar, plocka med någon spetsryggledare kanske, men jag ser kass i alla fall, ingen vill spika. Vi hoppar vidare till avdelning 4, eller till avdelning 5, och här har vi ett kortlopp idag, autostart, och det är ju klass 1 försök. Var väl rätt såklart favorit från bakspår, Balboa Lux. Kristoffer Eriksson kör åt Gennaro Casillo. Den där fina hästen som har 4 raka segrar. Jag tror nog att jag säger en kung på den här. Jag tar faktiskt en sån. Dagen efter midsommardagen, eller midsommarafton, så blir man faktiskt sugen på en sån här. Ja, det får inte... Nej, men alltså, det kan ju strula som sagt. Men jag tyckte senast den var ju löjligt fin i spets. Och gången innan, det var ju på Elitloppslördagen före där, eller vad det var. Den var ju också fruktansvärt fin. Så att blir det bara lite körning, så tror jag en bra chans. Men ja, det är ju några bra där framme också såklart. Så att det är ingen given vinnare. Men ja, 27% i dagsläget. Så att jag har lite feeling för den. Men vad säger du då om den? Är det något du skulle kunna gå på? Eller? Ja, men det är faktiskt det. Jag kan nog köpa den kungen där. För det ser verkligen ut att bli körning i det här loppet. Jag tror att det är många som vill ha ledningen, och det kommer gynna nummer 11 Balboa Lux mest. Och ja, men så den har sett ut, så blir den väldigt svår att stå emot. Så där har vi nog en kung. Ja, men snyggt. Överens. Nej, men det är ju lite OKB som är en fin gubbe, fin häst lite uppåt, och du har ju lite Gocciador och lite grejer emellan. Ja, 4 tror jag från start alltså. Ja, om det sköter så är den snabb också. Liksom, att, och långt upplopp. Så att det skulle kunna lösa sig. Men den är ju grym också. Så att, ja, verkligen. Den kan vinna från döden som den kör fram i tid också. Ja, men precis. Men vi kör vidare då, till dagens brett. V75-6. Här har 2140 auto. Här har vi favoriter för innerspår. Och vi kommer ju ha två... innerspårs favorit på dagens dubbel, men vi börjar med den här Boston Vice L.
Jag kan börja. 32% Timo Nurmos på långresa. Nurmos på långresa, eller långresa, men det är i alla fall på resande fot, brukar inte vara så här super. Men jag ser också att han tycker att den har travat. Så jag var jätteinne på han senast, men jag tycker den har travat. Den var ju grym senast, men travet som sagt är ju sådär. Startsnabbheten är ju sådär. Risk för strul, och då vill jag absolut gardera när det handlar om ändå en favorit. Frågan är då vem som kommer till spets i det här läget. Jag tycker femman Rackham vill jag absolut betala för, som jag tycker öppnar förbättrat på slutet, men det är väl den, och jag gillar när Oscar L.A. också väldigt väldigt mycket, som går barfota runt om den här gången. Ja, men jag tycker det finns flera motbud, Easy Cash och sådär. Så att jag säger kass, jag vill inte gå på den som favoritspik. Vad ser du om Boston? Mm. Ja, men till att börja med, vilken prestation han gjorde senast. Ja, det var otroligt. Det var otroligt. Magiskt. Men stilen var sådär, så jag säger kass. För jag tror att det kan sitta i den här gången. Och då blir det inte så enkelt. Plus att den har ett läge som inte passar den alls. Så... Nej, första häst är väl 5 Rackham, men sen vill jag även varna för nummer 12 Global Agreement, som är en fruktansvärt bra häst och under 1% den säkert också. Så den vill jag betala för. Det finns fina procenter, en sån som Digital Dominance som liksom var, ja, nästan satt fast liksom i Harpers. Ja, men det var trea. Av 3 eller 4. Ja, 3 till och med, precis. På platsen där liksom. Det, nej, jag tycker det finns fina procentare här. Så att, ja, det känns jätteöppet. En sån som Don Cash, 3%. Ja, jag tycker det finns bra hästar till låga procent. Så att jag tror att det kan hända grejer här. Hoppas i alla fall. Verkligen. Yes, vi tar hem dem då. Kalmarsundspokalen. 1640 out. Och gulddivisionen är det alltså 2 strukna. Lucifer Lane, som troligen hade blivit en del betrodd, och även Brother Bill då, som också hade säkert blivit lite sträckad. Men en stor favorit är Cockstyle, omgångs näst största favorit, 54%. Jorma upp den här gången åt Mattia Orlando. Vad säger du om den? Nej, men trots att det är Jorma som kör, så blir det den här. Ja, det blir det. Ja, men det blir det. Jag tror inte att han kan försvara ledningen, men jag tror att det är ett ganska litet fält. Jag tror han hittar ut ganska snabbt, och jag tror den här hästen passar Jorma, för det är bara att köra. Och så vinner man. Så pass bra är den. Kung! Jajamän. Yes, snyggt. Nej, men jag är inte lika säker att den vinner. Som sagt, den har väl, gjorde väl hyggliga lopp absolut i elitloppet. Fick ju 2 lopp där. Men jag säger ändå kass. Jag är lite nyfiken på Haramboko, som nu har spår 5. Per Nordström har ju fått in den här träningen. Skötaren som äger Mittman har ju flyttat dit och börjat jobba där, så att han har tagit med sig den hästen. Så att det är väl ingen sån här jättegrej. Men jag tycker ändå han får iväg dem väldigt bra tidigare, alltså Nordström. Så att jag tror han kommer ge en jätteprestation den hästen. Så att det är väl den jag vill ändå gardera med i första läget. Sen tycker jag det finns någon med. Ja, nej, men vi får känna av lite grann där. Men jag ser ändå kass och varna för Harran, som är, ja, jag ser nu att han är ju 14%, så att det är ingen superskräll. Men jag ser ändå kass, som sagt. Det var det. Vi hade väl, du hade 2 kungar, jag hade 1 kung, va? Jajamän. Men vi kör väl en sån lite kortare när det är lite manfall och allt möjligt. De är ute och seglar och allt möjligt. Bara. Ja, det är mycket problem nu. Det kanske vi gör också, ute och seglar på djupt vatten. Men ja, men det är folk. Ja, nej, men då kör vi så. Jajamän. Då tar vi slut för den här kungen, så laddar vi inför i morgondagen. Yes. Tack för det. Hej. Tack.